about that. They figure a way. Och här är vi. I New York City. Moa har varit här en vecka. Och jobbat i studio och sånt. Nu ska vi i studio en dag till och idag är det fredag. Mama! Oh my god! Hi! We love you! Äkting av Mario liksom! Den etagen som vi ska i, där inte, man får inte lov att komma upp där hvis det inte de ser att vi är de folk som får lov att komma in där. Välkommen in i studio. Nu har vi varit i New York i 2 dagar och bara för att komma in i zon egentligen, blev vant lite med tidsskillnad och så vidare. Och idag börjar vi att jobba i studio. Vi är i ett studio som heter Platinum Console som ligger Platinum Sound. Vad sa du? Platinum Sound. Varför heter det? Oh, ja, okay. Det är inte Platinum Console, men nätverket heter det, hvis du har lyst til å logge det på. Platinum Sound heter det, och det ligger i rett bortenfor Times Square i New York. Och det är egentligen väldigt fett att vara här. Vi ska bara egentligen göra massa arbete mot skive nummer 2. Och egentligen för det att vi syns att det är digg att dra oss lite väck från Norge och inte vara så väldigt sån. Egentligen bara fokusera mer på att lage musik som vi har lust att lage och gärna inte bli så påverkat av allt som sker runt i Norge nu. Och plus att vi är ganska inspirerade av musik som har kommit från New York, USA generellt, urbana ting. White Love Sean och Jerry Wanda är de som äger detta studio här. Så det har skett mycket magiska ting här. Bland annat var Run DMC här och en dagen har spelat in lite ting. Och Miguel har nettopp gjort färdig skiven sin här. Så det är väldigt mycket feta ting som sker här. Så vi känner att vi är i gott sällskap och klar för egentligen bara make some bangers. Jag vet det, men det är lite lika, men jag känner vad du menar. Tingen med den är att vi tänker inte vara rädd för att pröva något nytt liksom, och att pröva och så bara det har vi, men och jag vet att vi det har vi definitivt gjort. Jag vet det, men att jag känner att vi kan utfordra ända mer då. Vi sitter och jobbar lite i studio och så kommer Jerry Wanda inom och har med sig en gammal NPC, eller en ny, men som är ser jävligt retro ut. Så man ska visa oss lite hur den fungerar. För vi har tänkt att skaffa oss en sån själv. Och hvis dere inte vet vem man är så kan dere bara go. Check yourself. I just love it. There you go, yeah, then you can like loop it and... That's so simple. I'm going back in time. Still moving forward. Ah! Yeah. This is now, fun! You just made a beat! Yeah. Fantastic. That's how simple it is. So, you're gonna get yeah, me gonna one of these? Yeah. Get me one of these. Yeah. So I need to call Bobby to get you one, man. No, you can't leave here. No, I'm not gonna leave here without one. Yeah. That is very... She had 13 times platinum on the first album. Oh my god. So we come up with a big success. Yes, talk to me. I'm very pleased. Bobby, Jerry, listen, I have my client here. He's leaving on Friday. Come on, man. Let's set up something. Get me an NPC by tomorrow, Friday. Yeah, that's easy. Just put in on. Just put it. I'll give you my card. Just put in on it. You know, just put, you know what I mean? What do you want?
Du hör på Petre, Petre, Petre. Ja, det var Gabrielles nya singel här i popsalongen. Regn från blå himmel.